Miss May Wang har lämnat ett attraktivt statligt jobb för att starta en egen detektivbyrå i Beijing. Och det kan ingen förstå. För hon är lite av en antihjälte. Hon är den misslyckade systern som inte lyckas gifta sig rikt och inte heller lika bedårande vacker som sin syster. Men hon har stor integritet, gott mod och kan minsann inte köpas för pengar. Jag följer henne gärna i spåren igen genom nudelkökens matos i skuggiga gränder. Ja, det ögat är hennes första uppdrag och det går ut på att hon ska leta reda på en försvunnen, mycket värdefull jadesten som stals från ett museum under kulturrevolutionen i Kina. Men uppdraget sammanfaller också med hennes egen familjs historia och öde, ska det komma att visa sig. Det är en lättsam och trevligt skriven historia, även om man får en god inblick i Beijings skumma kvarter och Kinas tragiska nutidshistoria.